Sådär. Vilken substansmängd är 166 kg kaliumhydroxid? Jag tittar först på sambandet. Molmassa är lika med massa genom substansmängd. Som säger att substansmängd är lika med massa genom molmassa. Massan vet vi. E kaliumhydroxid. Den är 166 kg. Jag skriver direkt om den i gram. För att... Inte jag ska råka missa det sen. Så det är 166 000 gram. Och så Molmassan för kaliumhydroxid. Den hittar jag i formelsamlingen i det periodiska systemet. En kalium väger 39,1. En syre väger 16,0. Och ett väte väger 1,01. Och Då kan vi räkna ihop de där då. 39,1 plus 16, plus 1,01. 56,11 gram per mol. Och så sen så har vi då substansmängden kaliumhydroxid. Massan genom molmassan. 166 000 delat med 56,11. Så 166 000 delat med 56,11. Och det här blir då ungefär, då får vi avrunda. Vi har tre värdesiffror. Så vi ska ha tre värdesiffror här. Fjärde värdesiffran är en åtta, Så då avrundar vi den här femman till en sexa. Så det blir 2960 mol. Nu kan det ju uppstå tveksamheter om det här är tre värdesiffror eller fyra värdesiffror. Så för att vara säker på hur många värdesiffror man har i svaret så kan man skriva det här svaret i grundpotensform. Och då skulle det här bli 2,96. Sätter vi ett kommatecken efter första siffran här. Och så tänker vi hur många steg har vi flyttat. Alltså vad har vi dividerat det här med. Vi har dividerat med tusen. Alltså blir det 10 upphöjt till 3. Mol. Så, där. Så det är också ett sätt att skriva det här. Något av de där två kan man skriva.